Grabbar, jag måste berätta en sak för er. Det är väldigt viktigt. Men alltså, du kan berätta allt för oss. Alltså, kan jag verkligen det? Ja. Åh, vad schysst. Ja, men vadå alltså? Jag får inte ens in andra i fickan. Okej. Blir du nervös eller? Vill du ha sprit? Ja, det kan man säga. Du, nej. Tjej! Ja, du fattar inget, hora. Vänta, vad? Jag får min mens ikväll. Skirt. Ja, skirt. Jag ska spela Fortnite. Nej, men inte igen. Du suger på det spelet och du är så jävla elak och jag hatar dig och du ska alltid göra så. Men om du har mens, vill jag verkligen inte umgås med dig. Det är väl inte så bra. Så då äter inte vi tårta tillsammans. Jag ska hänga med Alexander. Bard. Jag vill inte ens ha tårta. Jag är laktos. Din balle. Vi ska ta reda på var det går att hitta dinosaurier på den här skolan. Även fast de är utdöda så tror jag att de går att hitta i kaffe. Och det här rekommenderas inte hemma. Nej, det är bara så det är så. Jag vet inte vad jag ska göra. Nej, det är bara så. Ja. Aj, aj, aj. Välkommen. Åh, Dino. Ja, hej då mamma. Puss. Chips. Alltså, hur fick du ens tag på den här ölen förresten som vi sitter och dricker? Jag undrar liksom, det är en ganska intressant fråga. Ja, nej, men du måste kämpa. Och kämpa och kämpa, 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 kämpa. Men håll tyst, alltså, jag vill fan kolla på det här. Alltså, det är fett nice. Vem ska vara tyst? Är det du eller jag? Alltså, jag fattar inte vad du säger. Men jag blir fett kåt av det här, alltså. Det är fett nice. Fan, stäng av det, det är konstigt. Vem vill titta på det här? Jag vill det, alltså. Vill hon prilla? Chokladsmack? Nu skulle jag vilja göra en grej. Lite uppmärksamhet, tack. Ni vill vara med Kessler. Knullbert! Åh, du kommer få smiss, din lilla snippy. Så hårt att du inte fattar och vill ha mer. Men jag vill dra en lina. Fuck Aina. Men jag har en idé och den kommer bli skitbra. Det är min vispgrädde och chokladpudding. Du är fett snygg, så du vet. Alltså. Driver du med mig? Puss.